Okay, ska vi läsa några ekvationer. Vi börjar med den här. A där, 8x är lika med 5x. Ja, där är med 18. Så om vi skulle skriva den. Så är det 8x är lika med 5x. Ja, där är med 18. Så ser ni att vi har x till båda led. Vi har 8x i vänster led och vi har 5x i höger led. Och då samlar vi alla med x. Det betyder att den som vi ska flytta är den som är minst. Just nu är det minst är det 5x. Så jag ska göra den till 0 genom att subtrahera den med 5x till båda led då. Så har vi den här blir 0. Så har jag 3x är lika med 18. Men ska vara, man tänka på att 3 multiplicerar med någonting ska vara 18. Men man måste visa det också genom att dividera båda led med 3. Varför det? Därför vi har multiplikation. Så har vi x är lika med 6. Titta på b. Där. Så har vi 6x. Och där med 9. Är lika med 4x. Och där med 11. Okej. Vi ska flytta på en gång allting. Det kan ni göra. Men jag ska göra det steg för steg så att ni förstår. Så jag ska samla alla med x då. Så det är 4x båda led. Och då har jag 2x och där med 9 är lika med 11. Därför den här är 0. Och då har jag 9 på vänster led. Jag vill inte ha den. Så jag ska göra den till 0 också genom att subtrahera båda led med 9. Så 2x är lika med 2. Så x måste vara 1. Jag glömde att säga att man ska dividera det med 2 båda led då. Så x är lika med 1.